Vi skulle upp till bergen, till Usambara-bergen som är 30 miljoner år gamla. Därför så har de varit förskonade från miljökatastrofer, så artrikedomen är helt enorm där. Och vägen upp dit, ja, jag sa att det var vackert när vi körde till Tanga, men när vi körde upp dit, ja, det var som för varje krök vi svängde om så blev det liksom bara mer och mer. Jag tänkte, jag mäktar jag med mycket mer och se allt detta vackra. Kvinnorna, barnen och männen i byarna. Vi var på väg till ett äventyr, kan jag säga. Där högst upp, 2000 meter över havet. When I am down and all my soul so weary, when troubles come to